Hur många sexor kommer man få om man slår en tärning 10 gånger? Hur många sexor kommer man få om man slår en tärning 1 miljon gånger? Ja, det här kan vi faktiskt pröva med en dator. En av de saker som datorer är väldigt bra på, det är att testa en sak väldigt många gånger. Så de är bra på att göra simulationer. Och man kan simulera slump med en dator, alltså tärningskast. Och det här kan ni också räkna på i matten. Ni kan räkna ut den teoretiska sannolikheten för hur många sexor kommer jag få om jag slår en tärning 100 gånger. Och sen kan ni pröva det med en riktig tärning. Men om ni vill göra det med kanske 1 miljon tärningar, då blir det ganska jobbigt i klassrummet. Om ni inte har en dator. Så nu ska jag visa er hur man gör det här med en dator och sen så ska ni få pröva att göra det själva. Så vi går in på koda.nu och sen så tar vi bort den här cirkeln som man får i startkoden. Och så ska vi börja med att göra ett tärningskast och kolla vad det blev. Och det gör man genom att skriva så här. Först måste vi ha något ställe att spara på tärningskastet, så vi skapar en variabel och så kallar vi det för kast. Okej. Och vad ska vi spara i den här variabeln? Jo, lika med. Och nu vill vi ha ett slumpmässigt tal. Då skriver man random. Och med random så kan man göra ett tärningskast. Och då får man välja hur många sidor tärningen ska ha. Så om man vill ha ett slumpmässigt tal mellan 1 och 6. Alltså att man har en sexsidig tärning. Då skriver man 1,6. Så random 1,6. Då får man ett tal mellan 1 och 6. Och om vi vill skriva ut det på skärmen så kan vi skriva alert. Och inom parentes namnet på variabeln. Alltså kast. Två rader kod. Okej, om vi kör det här nu. Kör koden. Då fick vi 4. Okej. Om vi kör koden igen. Fick vi 6. Ja, så här kommer det vara. Vi kan köra ett kast i taget. Men det här var ju inte riktigt det vi ville, utan vi ville ju kasta kanske 100 gånger och räkna hur många sexor vi fick. Eller kanske kasta 1 miljon gånger. Så då, om man vill göra det, då måste man lära datorn att upprepa koden. Det kan man göra med en så kallad loop. Och en loop är inte jättesvår. Jag ska visa er hur det funkar att göra en loop, så kommer ni få pröva själva sen. Först och främst måste vi veta hur många kast vill vi göra? Så vi skapar en variabel för det. Vi kan kalla variabeln för antal kast. Och jag tror att jag börjar med 100 kast. Så jag skriver antal kast lika med 100. Och sen kommer själva loopen. Och då skriver man så här. While. Alltså så länge som. While. Inom parentes. Så länge som. Antal kast är större än, det är större än tecknet. Man håller in shift och trycker på knappen bredvid vänster shift. Så länge som antal kast är större än 0, då ska all kod inom de här två måsvingarna, och måsvingarna skapar ni genom att hålla in alt gear och trycka på 7 eller 0 om ni har en PC. Om ni har en Mac då är det shift alt och sen parentesknapparna. Så länge som antal kast är större än 0, vad ska vi göra då? Jo, vi kommer göra någonting och sen i slutet så kommer vi göra att antal kast ska minska med 1. Minus lika med 1. Och det här, det är allt man behöver för att göra en loop. Nu kan man lägga kod här inne och den koden kommer att upprepas så länge som antal kast är större än 0. Och eftersom antal kast börjar med att vara 100 och minskar med 1 varje gång, då kommer just den här loopen att köras 100 gånger. Och vad är det vi vill göra? Jo, vi vill ju skapa våran slumpmässiga variabel här. Så vi kan ta hela den raden och klippa ut den. Klistra in den här inne. Så vi skapar våran variabel. Vi kastar våran tärning. Och sen så vill vi kolla om det blev en sexa. Och så vill vi hålla reda på hur många sexor vi har fått. Vi kan skapa en variabel för det också. Det är ganska bra. Så vi gör en variabel antal sexor.
I början så får man ju 0 sexor. Vi har inga sexor. Och in i den här loopen så gör vi ett kast med en tärning. Och så kollar vi om, alltså if. Nu ska vi lära datorn att testa här. Om det här kastet, kast, är lika med, två lika med, vi jämför. Så om det här kastet, om det var lika med en sexa, vad ska vi göra då? Jo, då ska antal sexor öka med 1. Plus lika med 1. Och det här är allt. Nu har vi gjort hela våran simulation. Så titta lite på den här koden. Vi har två variabler i början. Vi håller koll på hur många kast vi vill göra. Och vi håller koll på hur många sexor vi har fått. I början har vi fått 0 sexor. Sen kommer en loop. Så länge som antal kast är större än 0, då ska vi upprepa koden. Och koden är att vi gör ett tärningskast. Vi kollar om kastet var en sexa. Och om det var en sexa så ökar vi antal sexor med 1. Och sen i slutet så kan vi skriva ut antal sexor. Och om jag nu kör den här koden får jag 15. Och om jag kör koden igen då får jag 13. Om vi nu tänker oss att jag ändrar antal kast till 1000. Hur många sexor tror ni att jag kommer få då? Här kommer eran uppgift. Ni ska gå in i koda.nu och så ska ni skriva samma kod som jag har gjort. Och så ska ni börja med att testa hur många sexor får jag om jag ändrar antal kast till 1000. Ni ska också pröva att ändra antal kast till 1 miljon. Och var lite försiktiga här, för att om ni kastar för många gånger, då kommer eran dator att bli trött och ledsen. Och det kan vara så att webbläsaren till och med ger upp. När ni väl har testat det här, då kan ni jämföra med den statistiska sannolikheten. Alltså om ni räknar på det här med papper och penna och kollar hur många sexor borde jag få. Stämmer det överens med hur många sexor datorn fick? Lycka till!